Skulle du jobba nu liksom? Nu skulle jag fota, influencer. Ett samarbete med... Det är min favoritkjol. Ett solglasögonsföretag. Jag startade min blogg för 3 år sedan. Och då blev jag faktiskt förfrågad om att starta den. Och blev erbjuden att få... Oh my god, hur ser jag ut? Nej men gud, jag ser helt bakfull ut! Du är ändå neon på dig. Var är mitt glow? Och sen bara blev jag kär i hela bloggvärlden och hela liksom det kreativa bakom det. Och tyckte att det var jättekul. Men det som är stora skillnaden på mig och mamma är att hon tar bara så här. Så. Medan jag vill ha det snyggt. Kanske därför jag får mer samarbete än henne också. Däremot får hon bättre betalt. Vad tror du att jag hade mer samarbete än hon då? Alltså jag tänker på den extremt mycket. Det får absolut inte vara 2 selfies i rad eller 2 matbilder i rad eller 2 miljöbilder. Det ska liksom vara en röd tråd. Selfie, mat, natur. Selfie, mat, natur. Och sen går det så. Hela tiden. Till och med bloggade jag till henne för hon orkade inte blogga. Hon låg i soffan och så gick jag till henne och bara, du måste blogga nu, jag orkar inte. Så bara, jag fattar satte inte jag varför du loggade tog in. Det ja, men då loggade jag in och bara, idag har jag haft en härlig dag. Jag var ju tvungen. Nej. Jo. Idag är hon väldigt duktig, idag är det knappast jag som gör hennes samarbete. Du borde ha procent på hela hennes framgång. Ja, det borde jag. Vad ska skriva? Att jag älskar solosögon och jag har en liten... Mina kallingar! Jag har alltid kallingar. Alltid trött. Nya, fräscha solosögon. Är det här de du fick? Ja, du i med benen min. Ja, men de där kommer borta imorgon, jag lovar. Du får inte låna dem, det är mina. Nej men alltså, jag fick inte låna dina, det var därför jag fixade dem här. Vad gjorde alltså, Benjamin här? Han var ju artist, han hade precis släppt We Fart. Benjamin är typ ett sånt här typiskt ADHD-barn som bara måste vara överallt och göra allting. Och jag har precis fixat ordning efter att du satt där. Jo men då får du fixa ordning tillbaka sen. Hans grejer ligger överallt, hans garderob är runt matsalsbordet. Det är så här, what? What? Hur går det? Vi pratar om dig. Va? Ja. Du ser väldigt aggressiv ut när du pratar. Ja, då ska du lyssna ska du höra att det är tvärtom. Va? Ja. Fast, du skiter med det. Nej, jag gillar dig. Han gick alltid runt i kalsonger, kommer jag ihåg i början. Va? Ja? Nej, men han gick alltid runt i kalsonger här. Pausa det för att jag ska kolla på programmet. Janka är absolut min kritiker. Men det är bara för att för henne så kommer jag bara hem. Oh my god. Nej, jag orkar inte. Vad har gjort det? Han rullar snorkråkor. Jag orkar inte. Och nu slängde han iväg den, tror jag. Det är inte snorkråkorna han sitter med. Han hade en tix. Satt med sitt hår. Så gjorde han så här. Det är så alltså håret som han satt och snurrade. Fattar inte hur han kan vara 18 år på riktigt. Hej allihopa. Vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.